Gärna, gärna, välkommen. Välkommen, välkommen. Vi ska göra ett test. Det finns mycket rykten. Det finns mycket rykten, har alltid funnits. Om man kan känna olika, om man kan känna skillnad på smak på AGs bilar. Vissa säger att det inte är så att det är alla smakar likadant, men jag påstår att jag kan faktiskt känna smak på dem här, att det är jordgubb och päron och så vidare, vanilj. Vi ska göra ett test nu för att se om jag lyckas med det. Det känns som att jag känner smak på dem helt enkelt, olika. Vi får se. Öppnar precis nu. Jag ska försöka blunda då. Jag kommer se det i efterhand, men ni kommer få se live-grejen första. Ja. Så jag hoppas jag får olika smak nu bara. Jag ska inte titta, titta in i kameran bara. Tar vi första bästa här då. Jag satt ihop kanske inte bra. Vi kör den här. Hoppas du ser vilken färg det är. Det var inte så lätt. Va? Jag måste prova en på en annan. Kan ha varit vanilj. Eller så var det, det kan ha varit jordgubb. Prova en till. Kan vara att de är gamla också. Det får jag känna skillnad. Vad fan? Jag fick fan samma igen. Vet inte. Vad fan? Jag har alltid känt att jag har känt olika smak förut. Fan, det här blir ju riktigt fail ju. Ja, det smakar likadant nu. Kolla om det är psykert att göra det. Man ser en färg, då tror man att det smakar så. Fan, jag kan inte sälja skillnad på dem. Jävlar. Var inte så smart ändå då. Du kan inte få tre av samma smak. Det finns inte kartan. Det är blandat här i va? Ja. Vad fan? Nej, den här videon har varit ju riktigt fail. Vi känner ingen skillnad nu. Vad fan? Bara ta med gamla, men det är ju min skåp längre med. Ska jag prova att se nu en gång då? Jag kan inte gissa på de andra. Tyvärr. Det kan vara, det sista kan ha varit päron. Vad tog. Grön alltså. Fan, syn kan vara för färg. Ser man vad det är för färg på de här? Det ser vit på kameran. Det är fan, den är fan grön ju. Eller? Åh, det är fel video. Jag ska lägga upp den nu. Ja, det här är grön. Lite konstigt. Jag har alltid känt smak förut, tycker jag. Röd, rosa. Nej, vet fan alltså. Okej, okay. Gör så här. Jag vet ju hur den ska smaka. Ni har sett dem. På en gång till. Jag ska gissa. Fan vad illa. Jag tror det kändes så lätt som helst.
Där är vit. Ja, där är fan vit. Ja, den tror jag fan är vit. Man måste få igång smaklökarna, det är det. Träffar också vit. Eller? Jag tror fan... Där. Där kom det en smak till. Grön. Grön tror jag. Eller vit. Men den är, jag chansar på grön. Jag kan få en av samma, det vore bra. Eller en av varje. Hoppas jag ser det i videon sen vilka som är vilka. Färgerna. Ja. Här är jordgubb. Rosa. Jag känner att jag kommer till en snabb ton smak. Ja. Eller? Ja. Det är rosa. Men det är inte mycket man känner skillnad. Det kommer så här. Bing! Kommer så stänk ibland. Med smak. Fick en av varje direkt alltså. Kan det stämma det? Vet inte. Kommentera om ni kan känna smaker. Skillnad på dem. Det skulle vara mycket enklare än vad det var faktiskt. Tack för att titta i alla fall. Hej hej.